det känns fantastiskt bra med solcellerna. Varje morgon läser jag av och ser hur mycket det har tickat in i företaget och dragit ner vår förbrukning. Här sitter växelriktaren som omvandlar likström till växelström innan den går ut i vårat nät. Även om 10 år så tror jag att alla turistboenden har, det är som en stor energifabrik, hela Björnen, hela Tege. Även om det inte är folk här så står Åredalen och producerar stora mängder energi. Det här är ett litet steg, men det är ändå ett steg i rätt riktning.